Emma Pettersson, superskötaren, jagar andra Hamletonia-titeln. Lasko, ex-brottarens stjärna, mot elfte raka segern. Och Legolas, berättelsen om sagohästen som förändrade svensk travsport. Dagens nyckelfigur. Hejsan på er och varmt välkomna till vinnare V75 som idag befinner sig på Bollnästravet. Idag med 17,5 extra jackpot-miljoner i potten. Redan här i V75s första avdelning så dyker V75-omgångens mest sträckade häst upp. Det handlar om Solvalla-amatören Peter Dahlins nummer 4 Lasko. Hästen jagar sin 11:e raka seger. Peter, vad talar för att han lyckas med den bedriften? Ja, jag hoppas att det är kapaciteten som avgör. Hur bra är han? Ja, det har vi inte sett. Vad talar för att han inte lyckas med det? Ja, det gör vi av fältet. Är det så? Det vet jag inte. Tror du på klyschan, ju fler raka segrar, ju närmare kommer en förlust? Det är ju alltid en klyscha som kanske stämmer i regel. Har du någon nytta av dina brottarkunskaper inför dagens start? Nej, det tror jag knappast i det här staketet. Hur nervös är du? Ja, nu är jag jättenervös. Men du tror han vinner? Hoppas. Jag tror inte att det bara spelar någon Peter som tror på Laskås kunnande, utan även två killar i kommentatorskytten, Johan och Daniel. Det finns ju ingen anledning att betvivla Laskås kapacitet. 10 raka segrar talar sitt tydliga språk. Det såg mörkt ut när startlistan kom, Daniel. Då har han spår 4 och det är knepigt, men nu är det ändrat. Ja, i materien är struken, har en betydligt bättre plats att vända upp, så att nu tror han kliver iväg. Finns det någon anledning för dem som enkelsträckat Lasko i avdelning 1 att vara oroliga på förhand? Nej, definitivt inte. Han står nog i klass för sig. Det är nästan ett år sedan nummer 4 Lasko senast förlorade ett travlopp. 9 augusti 2003. Han har klarat startögonblicket här mitt i fätter och så är det lite trångt. Han kör upp huvudet och det var för ett ögonblick nära galopp för Lasko. Ja, de kom utifrån där och han blev nog lite ivrig, men Jorma redde ut situationen rätt så lugnt. Gång i tredje spår är han nu. Galopp i starten var det för en av förhands motbuden, nummer 6 Lucky Dream BL. Det är två Romeo Sund som har täten. Och nummer 4, Lasko, ut i tredje spår, har invändigt om sig nummer 12, Empire B. Och så kommer Jorma Kontio ner som två i andra spår, samtidigt som Jauko Persinen sätter fart bakom 12, Empire B. Är på väg att pressa sig till täten, 500 meter, en 13,5. 12, Empire B, från spår 12, Daniel, till ledningen efter 500 meter. Ja, han måste ha smitit ut i rygg på springspårshästarna direkt från början i och med att han kom så snabbt igenom. 12, Empire B, som är färsk V75-vinnare, vann under V75 på Halmstad. Nu är 4 Lasko uppe på utsidan. Jaco Persinen, trots att han lättvindigt kom till täten, släpper kommando till favoriten. Ja, han vet ju att Lasko är kolossalt stark och i fruktansvärt bra form. Och skulle du ut likadant? Ja, i och med att Jorma kom så här tidigt så är det ju en bra rygg. Och Empire B är stark, så han kommer säkert att haka på. Jaco kommer nog att försöka ta honom på speed. 1000 meter, 1.14,6. Och frågan är om Peter Dahlin, om man kan se mer nervös ut än vad han gör just nu. Och jag kan garantera i alla fall att Peter Dahlins naglar, de kommer inte att vara de längsta efter det här loppet har gått i mål, men nu talar ju väldigt, väldigt mycket för Lasko. Som har fått nummer 7, Evan Frontline på utsidan. Ryggledaren då nummer 12, Empire B, Lars Lindberg i andra ytter bakom 9, Giant Green. Tredje i andra spår nummer 10, Fly Set. Längre ner ytter, Örjan Kihlström bakom nummer 11, Global Empire. Men det är favoriten 4, Lasko, som får husera precis som han vill i täten. Tränaren Peter Dahlin har ett förflutet, åtminstone ungdomsåren, som brottare. Tävlade i 68 kilos klassen och hans främsta grepp var en höftsving. Är det någon som du känner igen? Nej, jag har kört åt den, men jag har lyckligtvis kunnat undvika den än så länge. Och Jorma Kontio har slippat hamna i fallläge i det här loppet också, för det ser väldigt bra ut för favoriten. Ja, han ser fantastiskt fin ut. Han är avslappnad och fin i ledningen där, så att Jorma kommer nog successivt att dra upp tempot här under slutvarvet.
Strax ut på långsidan, då är det 800 meter kvar till mål för nummer 4 Lasko. Det är det första gången som man prövar lång distans. Vi ser att Jorma Kontio har vikt fram körspöet för att lite påminna honom om att det är dags att öka. Och nu rycker han bommer ur den hästens öron. Känns det oroligt? Nej, det tror jag inte. Han är bara avslappnad i ledningen där och han springer nog bara och väntar på att få en signal av Jorma och öka. 1:15,5 km till de två första varven. 4 Lasko leder, 7 Evan Frontland på utsidan, 12 Empire B ryggledaren. 9 Giant Green har bekymmer att följa som tvåa i andra spår. Sedan följer på innan nummer 2 Romeo Sund, övriga är avhängda. Strax bara slutfasen av kurvan, upploppet kvar. 4 Lasko i täten. Är du fortfarande lika övertygad om att han vinner? Ja, Jorma sitter på leken här. Det är ju Jauko som har krafter kvar i rygg, men Jorma sitter lugn. Jag är inte lika övertygad som du. 4 Lasko har visserligen greppet långt ut till vänster, nummer 5 Lobus Inferno. 4 Lasko, Jorma Kontio nu uppenbarligt väldigt orolig. 5 Lobus Inferno närmar sig. 4 Lasko ska favoriten förlora, ska sviten brytas. Det ser så ut. 4 Lasko, 5 Lobus Inferno. Det är 5 Lobus Inferno, Fredrik B. Larsson, som överraskar. Och Lasko förlorar. Fredrik B. Larsson, B som är björn och i det här loppet även bäst. Äger, tränar och kör 5 Lobus Inferno som vann före 4 Lasko och 12 Empire B. Vinnarodds 37,73, tiden 1:15,1 och värdet är 1502 kronor. I dagens V75-pott finns 65 miljoner kronor. Stort prov. Titta på favoriten 6 Wayside Tomboy. Sträcka på 42% endast. Ja, öppet lopp och han är väl på grund av läget och kusken han, kanske. Absolut kusken. Erik är väldigt stark, snabb och springspår. Det luktar spets. Och just i de här loppen när det är så väldigt jämnt och det inte finns någon riktigt stor segerstaplare med i startlistan så är ju positionen i loppet avgörande. Absolut. Erik Adelsson och 6 Wayside Tomboy näst längst ut till vänster. Och som du var inne på, Erik Karlsson, han är duktig med det där på att pricka från början. Titta, direkt till ledningen. Ja, hög fart och ända framme vid linjen. Det var en klockren start. 6 Wayside Tomboy i täten för nummer 7 Happy For You. Sedan följer nummer 1 Village King. 2 Amorous Clown följer där bakom på fjärde plats. Medan Simfreak har hamnat lite illa till bakom 5 Jet Space. Tvingas avancera med första svängen ute i tredje spår. 6 Wayside Tomboy som hade ett totalt misslyckat 2003. 5 starter gav 1150 kronor på kontot. Det har gått något bättre i år. 7 starter, 1 seger. Men det är ju ingen häst med någon brinnande gnista att vinna. Nej, det är det ju verkligen inte. Men han har i varje fall ryckt upp så han ser fin ut idag. 500 meter, 1:16,0. 6 Wayside Tomboy i täten, 5 Jet Space snubblar till och galopperar precis när Jim Frick var på väg att sätta fart mot ledaren. Ja, han skulle köra till lite. Han hörde att de kom ut i spåren där, men att hästen blev nog fibrig och slog ihop lite grann. 12 Tornado Star har tagit positionen först i andra spår. Sedan följer ett Village King i ryggledaren, 3D Invented True Happy For You. Torbjörn Jonsson har hittat andra ytter bakom nummer 8 Free To Run, 3 ytter för 3 Little Rang. Strax passering 1000 meter. Något säger mig att det här inte går speciellt fort. Klockan stannar där på 1:18,5. Ja, det är inget tempo överhuvudtaget. Nu galopperar Stig och Johansson med 3 Little Rung också. Ja, har ju också gått bra en längre tid, va? Men att det är ju helt bort i loppet. 3 i andra spår nu, 2 Ambrose Clown. Längre ner ytter Jorma Kontio som jagar revansch. Han kör nummer 11 Super Sensation. Avslutar det hela i andra spår. Gör nummer 4 Golden DeMark. Hur skulle du vilja beskriva Erik Adelssons kroppshållning? Ja, hästen har ju blivit lite väl ivrig och han har ju i varje fall onekligen mycket att köra med just nu i varje fall. Hur länge tror du att han kommer att kunna ligga så där? Ja, framåt sista svängar så kommer han nog behöva räta på sig när de kommer bakifrån. 8 Free To Run är ute i tredje spårväg på väg att försöka passera 12 Tornado Star. 2 i tredje spår, nummer 11 Super Sensation. Ryggledaren är ett Village King som ser ut att ha krafter sparade. Nu har Erik Adelsson helt plötsligt satt sig upp som man normalt sett brukar. Ja, det går ju lite fortare här nu och nu får han ju häst på utsidan så nu lär han nog köra undan. 6 Wayside Tomboy för 8 Free To Run. Ett Village King vill ha lucka, kommer att få fritt fram också när 11 Super Sensation inte kan täppa till riktigt i tredje spår. Håller du att favoriten vinner? Ja, jag säger nog fördel Kajsa nu som har slunkit ut från ryggledaren. Kommer i tredje spår med ett Village King, alltjämt 6 Wayside Tomboy som leder 8 Free To Run. Kan inte gå i närkamp längre och försöker ett Village King. 6 Wayside Tomboy så tar det emot rejält för favoriten. Mitt i banan kommer nummer 1 Village King och avgör. Här kommer det också en seger. Ja visst, Kajsa Frick vinner V75-2 och vi får en ny överraskning.
Det är amatören S.O. Jonsson från Rättvik som managerar ett Village King som vann för 8 Free to Run och 6 Wayside Tomboy. Vinner odds 6,85. Tvillingkombinationen 1,8 eller 8,1 gör odds 44,97. Tid 1,15,7 och värdet efter 2/7 5 162 kronor. Ganska anmärkningsvärt, det ser man med blotta ögat, för nu går det inte fort. Ska Örjan agera? Ja, det går kolossalt sakta nu och han sitter och tittar bakåt till ledningen där och kanske väntar på att Örjan ska göra ett inslag här och gå fram, men Örjan sitter lugnt på. Om Örjan skulle gå fram, tror du att Ulf Stenströmer som just nu har täten kan tänka sig att släppa? Ja, jag skulle tro det. Johnny Walkerbro kan bli väldigt het om man får häst på utsidan och ligga på alldeles för mycket, men däremot så håller han sig väl lugn i rygg. Så. Nu sticker Stig och Johansson istället med 10 Ebbes Arnie Elje, vilket gör att favoriten kommer att hamna ytterligare ett hack bak i täten 4, Johnny Walker Brew, som får 10 Ebbesson Elje på utsidan, favoriten som 3 i andra spår, 1000 meter, nu går det långsamt, 1.17,0. Och det gynnas definitivt inte favoriten Örjan Kihlström och nummer 6, Infan Dubosis av. Jag tyckte att han borde ha tagit ett initiativ. Nu sitter han där han sitter och samtidigt så får Ulf Stenströmer bestämma att tempot är framme i ledningen. Jag tror att det kan bli tufft för favoriten. Och en annan sak som talar emot nummer 6, Infan Dubosis, det är ju att han nu kommer och måste göra allt grovjobb själv ute i spåren sista 600-700 meter. Visserligen har han Kajsa Frick och 7 King Van framför sig, men det är ganska kämpiga meter som återstår för favoriten. Ja, det är det definitivt. Han är ju fruktansvärt snabb den här för att vara fransman också, så att det är klart att han kanske kan runda dem ändå, men att det blir intressant att se hur pass han har mod nu. Förklaringen till att nummer 6, Infan Dubosis, hamnade i Sverige hos Stefan Melander är att Melander är bekant med de franska ägarna, eftersom hästen inte tillhör bättre än 30:e ungefär på rankingen i Frankrike, så trodde man att det skulle kunna bli enklare i Sverige. Och visst, han har gjort 5 starter hos Stefan Melander, vunnit 3 av dessa och tjänat goda pengar. Fortfarande ingen attack från favoriten. Nej, men han kommer nog att försöka stöta ut Kajsa här nu på bortre långsidan. Strax passering 2000 meter, klockan stannar där på 1.16 för 4, Johnny Walker Brew som leder före 10 Ebbes Arnie LG. Ryggledaren 5 straight up, andra ytter 7 King One som 3 i andra spår, alltjämt bidande sin tid, nummer 6, Infan Dubosis. Skulle jag ha spelat så skulle jag vara väldigt orolig i det här läget. Ja, det är kolossalt långt fram här nu och det har inte gått fort heller, så de har ju åka med det fram också. Vad tror du om Örjans chanser? De finns, men det är klart, ju längre han väntar ju mindre blir de. Ulf Stenströmer har tittat över höger axeln, nu kör han för fullt bakom 4, Johnny Walker Brew vid upploppets början, 10 Ebbesson Elje försöker, längre ut kommer också nummer 6, Infan Dubosis, 4, Johnny Walker Brew har ryckt undan. Ulf Stenströmer har stulit loppet. Örjan Kihlström har väntat för länge. 6 Infan Dubosis avslutar fast, men han hinner inte fram för 4. Johnny Walker Brew och Ulf Stenströmer vinner V75-3. Ulf Stenströmer bjuder på en riktig segergest över mållinjen och tackar för det. Ja, det här var verkligen härligt. Ja, beskriv den här känslan. Ja, det är bäst jag varit med om. Absolut. Är du överraskad? Nej. Berätta lite grann om hästen. Hur har du fått tag i den? Ja, skött om han när han var nere hos mig på banan när Gundin stod som tränare för han. Och sen vann han silverdivisionen och så gick han ner till Frankrike där han inte hade så lyckats i jour där. Och sen kom han hem till mig. Ja, inget kanonskick precis. Jag hade lite att göra med han där, men nu är han inte kanonskick. Du har lyckats. Stort grattis. Tack så mycket. Axel Walla, tränaren Ulf Stenströmer, tar karriärens hittills första V75-seger. 2 av favoriten 6, Infan Dubosis, 3 av 5 straight up. Vinner odds 9,98. Tiden på chanserna. Och hästen? Har visat upp form på slutet och kan mycket väl duga idag. Göran Frank, 42 år gammal, lärling hos Stefan Melander och Katarina Lundström, jagar karriärens första V75-triumf. Han gör det med 4 Lobis Alice, men det börjar inte alls bra för favoriten som galopperar och tappar alla möjligheter direkt. Ja, hon är borta. Hon kan inte reparera där. Hon har tappat uppåt en 80-90 meter. Galopp också för 10 Västerbo Labodeg och för 7 Simb Candy. In i den första svängen så leder nummer 1 Avec Brodda. Peter Norman har i rygg nummer 9 Hermit Lady. Sedan följer först i andra spår 2 Chadwell, fram via tredje spår nummer 6 Ann Osang och Christian Lindberg. Ett sto som lever helt uteslutet på sin styrka. Tar nu positionen först i andra spår samtidigt som Etavec Brodda börjar 500 meter på 1.16,0. Etavec Brodda som bara gjort 4 starter i år, en vinst och lite diffus form. Ja, men inte på kusken. Peter vann lopp igår på midnattsdravet på Rome, så att han har nog full av självförtroende.
bättre. Även Peter Norman jagar karriärens första V75-triumf. Har 6 Anno Sang på utsidan. Ryggledaren nummer 9 Hermit Lady. I andra ytter nummer 2 Chadwell. Attack i tredje spår från nummer 12 Bellaväg. Hon är van att resa. Har åkt ända från Malmö hit upp till Bollnäs. Tobias O. Eriksson är ute i angeläget ärende uppenbarligen. Ja, absolut. De måste ju tro helhjärtat på sin häst eftersom de åker sina lång resa. Det är Hans Arison som tränar. 1000 meter en 17,5. Etavec Brodda nu med nummer 12 Bellaväg på utsidan. 6 Anno Sang fick andra ytter. Ryggledaren 9 Hermit Lady. Så har nummer 2 Chadwell problem att följa med som trea i andra spår och släpper ut framför sig nummer 5 Caramel Brick. Johnny B. Karlsson är också på offensiven. Ute i tredje spår bakom nummer 3 Luna drar med sig nummer 11 Lass Cassi. Den här ledande Etavec Brodda, hon har inte fått vara i fred så speciellt mycket. För 12 Bellaväg sätter press, även om inte tempot är så högt, utan det är mer någon slags psykisk press. Ja, det är det. Och Bellaväg har ju kopplat en halvlängds grepp redan nu. Och nej, hon ser inte morsk ut i ledningen. 12 Bellaväg före nummer 1 Avec Brodda. 9 Hermit Lady följer på innerspår. I andra spår nummer 6 Anno Sang. 2 Luna försöker tredje spår samtidigt som 5 Caramel Brick galopperar. 12 Bellaväg tar över. Tobias Eriksson slänger en lång blick över högeraxeln. Han har gjort dit över vänsteraxeln. Nu behöver han inte bry sig om att kolla någon mer, va? Nej, jag tror inte han har ryckt propparna på någon heller och det är ingen som tar någon speciellt bakifrån. Så springer och tvärar lite grann vid upploppets början och stannade nästan till. Ja, det gör hon, men hon har bra marginal att gå på. 12 Bellaväg har kommandot om det här. Jag tycker visserligen att hennes stil och fart inte är speciellt hög, men de andra då? Konkurrenternas fart är inget högre den heller. Tobias och Eriksson gör segerskäst i god tid för mål. Vinner V75 med 12 Bellaväg och resan från Jägersro, den gjorde man definitivt inte i onödan. Tobias Eriksson är lärlingen som vinner V75s fjärde avdelning och gör alltså det i ett V75-lopp. Ja, det är ju alltid skönt att få vinna V75 som sagt, och så är det första segern i V75 också, det är väldigt bra. Du, vid upploppets början så tvärade hon till, bromsade till, det var väl knappast för rädsla av konkurrenterna? Nej, det gjorde hon inte, hon var lite bekväm där, hon var så ensam, så att då var man lite orolig, men hon kämpade in i mål sen. Titta in i den där kameran och sen bjuder du på ett riktigt segerleende. Det kan jag göra med gott. Grattis. Tack så mycket. Tobias O. Eriksson, född ett stenkast från Bollnäs i Ljusdal, vinner tillsammans med Hans Adelssons 12 Bellaväg för 6 Anno Sang och 7 Sim Candy. Vinner åt 4,11, tiden 15,9. Just nu? Ja, absolut. Han står i en helt klass för sig. Tror du att Björkelden har möjlighet att vinna det här loppet? 4 tidigare favoriter under dagen har ju misslyckats. Ja, möjligheten har han, men han har flera konkurrenter som har betydligt bättre lägen. Att starta från bakspår som nummer 9 Björkelden gör är alltid riskabelt. Ja, det är det. Han är ju helt utlämnad till vad hans framförvarande hästar gör första biten. Blå och vit kusk Geir Gudmestad när bilen accelererar och släpper fältet där. Till täten 2 Skafferbrune långt utifrån nummer 7 Krembest som agerar som Victor till, håller på att säga, men som ett varmblod i alla fall. Vilken startsnabbhet! Ja, oerhört teknik och det bara blåst ut till ledningen och Lasse har ju deklarerat att det är där han vill köra. 7 Krembest i täten för 2 Skafferbrune, sedan följer 5 Minpär. Längre ner i andra spår nummer 4 Prins Juventus, illa till nummer 6 Pelle Babs. Geir Gudmestad och nummer 9 Björkelden fick en bedrövlig inledning mycket tack vare bakspåret. Han är sist i andra spår. Ja, men han tog inte riktigt vara på chansen heller, för han hade ju rygg på nummer 2 Skaffebrunen där med Stig och Johansson, och den öppnar ju verkligen snabbt, men att han visar ingen intresse av att gå med där. 1.21 tempot första halvvarvet för nummer 7 Krembest, som är en duglig travare, inget tvivel om det. Men hur är det med Gnistan egentligen att vinna? 14 starter i år, bara en vinst. Visserligen har mött Järvsöfax, men det är för skralt resultat. Jo, men i och med att Järvsöfax är med så är det bara att andra priser kör om. 7 Krembest leder, nu kommer attacken. 9 Björkelden är på gång via tredje spår för Geir Gudmestad. Men han har långt fram, halva distansen är travan. Och Lars Lindberg är förmodligen den kusk som är mest nöjd av alla just nu. Fast inledningen var tuff, 1.21 första 500 meterna. Jag är inte säker på att Geir Gudmestad är lika kaxig om sisådär 650 meter.
4 Prins Juventus galopperar som tvåa i andra spår. 7 Krämbäst i täten har travat första 1000 på 1.23,5. Nu är 9 Björkelden uppe på utsidan. De har med sig 10 Saras Tofte. Björkelden har ju gått en oerhörd långkörare. Ja, men han gav sig av i tid i varje fall. Och han har i varje fall kontroll på Lasses häst där, även om Lasses häst ser väldigt fin ut. Är du säker på att han har kontroll? Ja, han ser ut att sitta med fullt i linjerna. Jag tror ändå att det är fördel Björkelden. 7 Krämbäst leder, 9 Björkelden på utsidan. 10 Saras Tofte försöker ute i tredje spår när upploppet nås längre. Försöker också 3 Aslan Bäst. 7 Krämbäst, Lars Lindberg försöker rycka undan. Gör också så. Är på väg att skaka av sig favoriten, nummer 9 Björkelden. Geir Gubestad gör vad han kan. Men det är 7 Krämbäst som håller farten. 9 Björkelden närmar sig något i slutfasen. 7 Krämbäst, 9 Björkelden kommer närmare och närmare. 7-9, det är Norge vinner! 7-9 Björkelden hinner dit, men oj vad nära det var. Men ändå Daniel, det är väl en ganska lång bit kvar till Järvsö Faxklass. Det är en bra bit kvar. Segern till Norge igen. Vilken häst? Ja, han är väldigt god. Idag står han i bakspår och kom dit pitteskutt i första start, men han hade en fin avslutning. Du har sagt att du ska ta upp kampen med Järvsö Fax. Hur har du... Troende. Han utmanar sig i första hand av 1 Istanbul och 10 Pueme. Nummer 8, Junior Spock, har galopperat bort sina möjligheter där bilen släpper iväg fältet. 1 Istanbul öppnar bra med 3 Kalle Kavat på utsidan, längre ut 4 Fortuna Du, favoriten. 2 Färsin tas lugnt där mitt i fältet. 1 Istanbul, 3 Kalle Kavat. Intensiv kamp om täten in i första sväng. Men det är Jim Frick som har vunnit den spetskampen med nummer 1 Istanbul, 3 Kalle Kavat tas upp. Färsin har just nu positionen som 1, 2, 3, 4, 5. Och det löser sig bra för Jan Kihlström än så länge. Men värsta kombatanten på förhand, 1 Istanbul har ledningen. För Jim Frick ur den första svängen när Thomas följde av 3 Kalle Kavat, ryggledaren 4 Fortuna Du. Andra ytter just nu för nummer 2 Fashing. Strax passering 500 meter, klockan stannar på 1.10,0. Riktigt rask inledning för 1 Istanbul USA Import som gjort 2 starter hos Jim Frick. Nolla i den första, nolla i den andra. Upp till vis nu för 1 Istanbul som har 3 Kalle Kavat på utsidan. Det är Daniel Olsson som hoppades att hästen skulle vara så bra som han kan vara. Då skulle han kunna ta en god slant. Det blir väl tufft från den positionen. 2 Fashing i andra ytter, springer och bryter en del. Örjan Kihlström har vikt fram körspöet för att fokusera 2 Fashing. Det ser bättre ut än vid den senaste starten på Halmstad då han var riktigt blek. I rygg på nummer 2 Fashing sitter nummer 10 Pueme och Erik Adilsson, samtidigt som 1 Istanbul drar undan rejält. 1000 meter, 1.11,0. När kommer attacken från 2 Fashing? Örjan Kihlström sneklar åt höger flera gånger. Har 10 Pueme i rygg. Nu kommer attacken från 2 Fashing. Jim Frick har upptäckt det och ökar farten in i sista sväng. Örjan Kihlström har också upptäckt. Han får kanske inte det rätta svaret ut av Fashing i nuläget. Jim Frick, han vänder sig över vänster axeln. Där finns det ingenting att vara rädd för. Ah, titta till Fashing. Frågan är hur han kommer att gå över upploppet. Strax bara upploppsfasen kvar. 1 Istanbul leder långt ut till vänster. Kommer nummer 10 Pueme. 1 Istanbul har ryckt undan. Jagas av 4 Fortuna Du. 2 Fashing kan inte den här gången heller. Inte heller nummer 10 Pueme. Det är bara en häst som kan. Och det är nummer 1 Istanbul som vinner för första gången på svensk mark. Han gör det tillsammans med Vitkusk. Han heter Jim Frick. Och är säkerligen överlycklig. Vi tittar till dags dato. 31 juli, första V75-segern lördag, Jim. Var det en lättnad? Nej, det var det inte. Utan, så långt tänker jag. Jag vet 75 lopp på valla, det har väl gjort i år, va? Absolut. Hur bra var den här insatsen, tycker du? Ja, du, det här har vi gjort med huvudbruva och fattar ingenting och tränar bra hela tiden. Idag då tänkte jag, nu kör jag kör lite grann hela vägen, man sen får hålla sin fart, och det verkar fungera. Det kan bli riktigt bra häst. Ja, det är därför vi köpte. Grattis. Tack ska du ha. 1 Istanbul var närmast före en bra spurtande nummer 11 i Femia, tredjeplatsen till 4 Fortune Ado. Inte ens den 51 kronor på 6 Victor Loss. Hela potten 36 miljoner på nummer 2 Pantani. Dagens dubbel 17,65 på nummer 6 Victor Loss. 397 gånger insatsen om 2 Pantani är först i mål. Lars Westerlund som kör nummer 6 Victor Loss. Han berättar att hästen inte är någon snabbstartare. Däremot hoppar han på högt tempo. Då kan han ta många till slut. Kanske han också kan få det nu när nummer 1 Hemlock öppnar bra. Liksom nummer 2 Pantani utifrån nummer 3 Baron Selavé. Längre ut kommer även Torbjörn Jansson som är ute i vida spår med nummer 5 Pols Valborg. Men nu är Örjan Kihlström betydligt mer på hugget. 1 Hemlock ser ut att hålla täten före 4 Loverboy Index. Fram i ryggledaren 9 Velvet Ås. Andra ytter 3 Baron Selavé. Illa till i tredje spår 5 Pols Valborg som i sin rygg har nummer 11 Make It So. Och att
Lasse Wester meddelade att nummer 6 Victor Lossin slow starter. Det var ingen överdrift. Han är näst sist i det här läget, har bara 8 Kip Keterson bakom sig. Samtidigt som ledande ett Hemlock börjar 500 meter på 1.11,5. 5 Pols Val bara haft en jobbig inledning. Nu är de först i andra spår. Vidare i tredje spår avancerar jättelik nummer 11. Make it so med Jim Frick. Det blir då tredje ytter för nummer 4 Loverboy Index. Längre ner kan inte nummer 3 Baron Sella V täppa till i andra spår. Det blir en lucka mellan honom och nummer 4 Loverboy Index. Det hindrar hästarna en bit bak. 12 Crossbar måste ut och runda nummer 3 Baron Sella V. Favoriten nummer 6 Victor Loss. Allt jämt sist. Han har 50 meter fram till ledarhästen nummer 1 Hemlock som under press från 11 Make it so. Kommer till första 1000. Där! 1.12! Och det är Jim Frick som sätter upp tempot bakom nummer 11 Make it so. Om jag vore Örjan Kihlström, då skulle inte jag vara speciellt nöjd när jag tittar till uppenbarelsen Make it so som är fantastisk. Han sätter nu press på nummer 1 Hemlock. Örjan kanske väljer att titta på Jim Frick istället, då kanske det blir något trevligare. 1 Hemlock sida vid sida med 11 Make it so. Där bakom tassar 5 Pols Valborg. Smyger fram i tredje spår gör nummer 4 Loverboy Index och 12 Crossbar. Favoriten 6 Victor Loss. Han är sist när bara upploppet återstår. Först vid ett början är nummer 1 Hemlock för 11 Make it so. Längre ut kommer 5 Pols Valborg. 11 Make it so har ett litet övertag. 1 Hemlock kommer tillbaka. 5 Pols Valborg försöker. Det gör också nummer 4 Loverboy Index. Det är 5 Pols Valborg. 4 Loverboy Index som skaffar greppet. 4 Loverboy Index. 12 Crossbar försöker. Erik Adelsson avslutar. Nummer 4 Loverboy Index vinner. Favoriten 6 Victor Loss. Han kom aldrig till. Robert Berg tränar 4 Loverboy Index som vann före 12 Crossbar och 10 Alsace Ås. Vinner åt 6,83 tiden 1.13,3. V75 rad.